Tagning. Håll käften. Risken med humor är att folk tror att den inte menar allvar. Jag har alltid haft svårt att inte ta komedier på allvar. Jag finner det orimligt att personer skulle lägga tid, energi och orimliga summor pengar på att skapa något som enbart ska skrattas bort. Nej, det måste finnas ett allvar som var meningen att jag skulle se. En gedigen berättelse använder inte skämt för att förlöjliga eller fördriva tiden. Den använder humor och hjärta för att driva handlingen framåt, bygga karaktärer och skapa trovärdiga förhållanden. Smala Sussi drivs av sina karaktärer och av frågorna som hör berättelsen till. Vem går att lita på? Hur kommer någon tillbaka till sina rötter med spruckna förväntningar? Vad skulle du göra för din familj? Och framförallt, vem dödade Smala Sussi? Smala Sussi hade biopremiär 2003, året då USA leker världspolis i Irak, Anja Persson vinner sin första världscupseger, Gudrun Schyman skäms för sin skattedeklaration och staden Bam ödeläggs av en jordbävning som kräver över 25 000 människors liv. Ulf Malmros har under det gångna året tagit sig an ett manus som Petteri Nutomäki arbetat på sedan 2001, länge med ett arbetsnamn innehållande siffran 13. Många av filmens karaktärer porträtteras av dittills okända talanger som kommer från Värmland och bidrar med rå, ofiltrerad energi genom hela produktionen. Ulf Malmros står för regin och han har hittills gjort sitt namn med bland annat genombrottet Ha ett underbart liv, Bäst i Sverige och Den bästa sommaren som försåg kollegan Kjell Bergqvist med en guldbagge. Smala Sussi är huvudpersonen i filmen om sin egen död och händelserna som leder fram till den. Den börjar när hennes bror Erik flyttar från henne i ett desperat försök att komma ur småstaden de vuxit upp i. Under de 3 år som följer försöker hon ta hand om sin alkoholiserade mor, vinner bygdens skönhetstävling och börjar försörja sig själv inom äldrevården. Men sorgen över den splittrade familjen och känslan av att ha lämnats kvar tär på Sussi. När hennes mammas alkoholism resulterar i ett ogrundat raseriutbrott knuffas Sussi över kanten hon glidit mot. Som ett inbillat skyddsnät dyker brorsans barndomsvän Pölsa upp och förser henne med medicin mot ledsamhet, heroin. I ett tillstånd av kemisk eufori landar Sussi i en krets bestående av byns sämsta småtjuv, Värmlands största drugdealer och ett antal förskingrare. Hennes missbruk leder henne till problem med kost och ekonomi och en ohälsosam förälskelse i en barnprogramskändis. När en av brukarna på Sussis arbetsplats avlider hittar hennes kollega Gudrun besparingar. Tillsammans bestämmer de sig för att dela på pengarna utan att berätta för någon annan. Sussi, som i sina ljusa stunder är medveten om sitt självdestruktiva beteende, försöker skriva av sina skulder till Gerd. Hon berättar om pengafyndet varpå Gerd förstår att Sussi har blivit lurad. Det finns mer pengar någonstans och de ska stjäla dem. Gänget planerar en stöt så noga de kan efter sina förmågor. Polisen blir mutad, Gudrun och hennes infantila make Gunnar luras ut ur sitt hem och de skrider till verket. Sussi är den enda som ser och får tag i hela bytet. I sitt uppvaknande tillstånd försöker de blåsa resten av gänget för att följa efter sin bror till Stockholm, eller åtminstone flytta ur bruket. Vid ett sista besök hos sin enda vän Sandra, mer känd som pizzatjejen, berättar hon om sina planer och betalar av sin innestående pizzaskuld. Hög som ett hus gömmer hon pengarna och skriver ett brev till Sandra. Med brevet tror hon att hon berättar var pengarna finns. Hon försöker ringa sin bror i Stockholm för första gången på väldigt länge, men kommer inte fram. Samtidigt har Gudrun räknat ut vem som tagit hennes saknade pengar och Gerd är inte så lättlurad som Sussi hade hoppats. Med polisen i sin ficka och ett gäng beväpnade puckon har Gerd alla möjligheter att få del av bytet hon mist. Lägg till detta Sussis obehagligt självdestruktiva beteende och drogmissbruk och det är inte svårt att fatta att Sussis liv hänger på den sköraste av trådar. Och så, utan ett spår, försvinner hon. Härifrån fortsätter berättelsen ur Eriks perspektiv efter det att vännen Sandra försöker tala med polisen som agerar motvilligt och självömkande. Erik tar sig hem och möts av en förändrad värld som inte ändrats alls. Vad som följer är en nostalgisk resa fylld med obehag och medlidande för alla de personer Erik en gång kände. Hans uppsyn och agerande gör det tydligt att han varken saknar någon eller vill lära känna någon igen. Eftersom polisen inte går att lita på söker han mer hjälp från sina före detta vänner innan han inser att de också kan vara medskyldiga i systerns försvinnande. Hans nystande sätter press på alla inblandade. Han får ett vittnesmål från en av de få som har ett samvete kvar. Här lär han sig under vilka former hans syster dog. Han tar det sådär.
Samtidigt är alla inblandade fullt medvetna om vad han vet och nu måste han röjas ur vägen, precis som hans syster. Berättelsen når sin kulmen när Erik tas till sågverket för att avrättas av sin barndomskamrat. Polisen dyker upp, skott avlossas, personer skadas, Erik springer. Han hamnar i förhör där han lyckas bevisa sin oskuld. Till slut lyckas han fly orten han svor att aldrig återvända till och berättelsen når sitt slut. Förutom att det inte alls så filmen utspelar sig. Tid är en spännande variabel i bildberättelser. Vad som sker kronologiskt för karaktärerna behöver inte presenteras för tittaren i samma följd. Småla Sussi är en film som är tungt inspirerad av berättelser berättade ur kronologisk ordning. Memento, Trainspotting, Cluedo och kanske tydligast Pulp Fiction. För även om berättelsen i Småla Sussi är spännande i sig är det sättet intrigerna presenteras på som gör att den fungerar som den gör. Småla Sussi är en omtänksamt uppstyckad berättelse där flera trådar löper parallellt för att till slut nystas samman och färdigställa den väv som berättelsen utgjort. Ju noggrannare och fler gånger jag tittar, desto tydligare ser jag var trådarna kommer från och hur de passar in i flödet. Först vet vi inte hur Sussi mår eller var hon är. Eftersom filmen hoppar i tiden över en 3-årsperiod är det inte alltid tydligt när saker händer i tiden. Det gör att vi ibland får anledning till personers beteende först efter att vi sett dem agera. Den kronologiska ordningen karaktärerna upplever skiljer sig från den ordning tittaren uppfattar berättelsen. Första delen av filmen handlar till stor del om att presentera persongalleriet vi ska följa och förstå. I filmens andra del har vi tillsammans med Erik starka misstankar om Sussis död. Och tredje delen inleds med ett vittnesmål om hennes död och avslutas med den faktiska berättelsen om hennes död. I Småla Sussi förekommer en rad skämt som personer i efterhand älskar att citera på grund av att de är dumt formulerade uttryck för vardagliga saker och sagda med bred värmländska. Citaten och skämten har en tendens att överskugga handlingen när personer försöker minnas den här filmen. I själva verket utgör de grundstommen i filmens intrig. Risken med humor är att folk tror att den inte menar allvar. Skämten och således de klassiska citaten kan uppfattas som att de står i vägen för handlingen, när det i själva verket är skämten som driver handlingen framåt. Filmen tar sig till och med tiden att ställa publikens fråga. Varför berätta om honom? För jag mår illa. Och sen genast svara på den. Allt jag berättar faktiskt har betydelse. Det händer tidigt i filmen, innan vi vet vad alla karaktärer heter, innan vi ens vet om Sussi är avliden. Vart var jag? Just det, misstänkta. Pulsa. En person som aldrig lyckas med något han tar sig för. Har fastnat i missbruk av alkohol och tunga droger. Har en umgängeskrets som ger mer skada än nytta. Och en kärlek till film som är så stark att han tappar greppet om verkligheten. Nej, den här håller inte. Jag tar en annan på den här. Pulsa. Ett förkroppsligat dåligt exempel på alla skitsystem som Sverige har att bjuda på. Har tvingats in i missbruk av socialarbetare som inte stöttar, avsaknaden av fungerande kulturarenor och en alldeles för enkel tillgång till droghandel på grund av den lätt korrumperade polisstyrkan som inte bryr sig om att stationera kompetent personal i småorter. Pulsa är inget annat än ett offer för inadekvata samhällsstrukturer. Ja, bättre. Pulsa står för de scener och repliker som flest personer i efterhand citerar sönder och samman. I had a little frog once. Och jag ska inte kasta sten i glashus här. Jag är själv skyldig till missbruket av Björn Starrins excellenta leverans av först fräna grejen, sen bryr vi oss och jävlar tvätten. Och helt ärligt har jag hälsat på min egen systers sambo med Erik. Fan vad roligt. Och förutom att vara en lättciterad karaktär är Pulsa centralfigur i de scener där vi kan se hur skämten driver handlingen framåt. Och utan att ha läst alla manusversioner tycker jag mig se scener som blivit genomarbetade flera varv innan de spelats in. Den här scenen är hysteriskt rolig utifrån det vi redan lärt känna om Pulsa. Han har något lägre intelligens än snittet. Vad fan Pulsa, du ska ju styra ju! Det tar sig uttryck i att han inte tar sig igenom situationer på helt konventionella sätt och det resulterar i lytteskomik. Utöver skämtet som skämt lär vi känna personen Pulsa närmare. Hans egen världsbild är inte alls en av misär och lidande. Jävla oflyt hela tiden. Han ser sin tillvaro som otursfylld och egentligen inte något som han har kontroll över. Detta gör honom lättpåverkad så tillvida att han blivit lättlurad. Något vi märker senare i berättelsen. Som tredje grej förflyttar vi historien bokstavligt talat till en ny plats och introducerar nya karaktärer och deras förhållande till redan kända karaktärer. Tre saker sker parallellt. Skämten är visuella, bygger karaktärer och driver handlingen framåt. I en annan scen med Pulsa syns lekfullheten i Ulf Malmros berättarstil. Film är berättelse i rörelse.
Och det kan gestaltas genom kontraster mellan rörelser. Ett sätt att poängtera något är att ta en paus i rörelserna. Vanligt är att använda sig av sänkt hastighet eller att frysa bilden helt i redigeringen. I det här fallet är den frysta bilden åstadkommen genom att Björn Starrin stannar mitt i en rörelse istället. Ett berättargrepp som för mig gör miljön mer påtaglig, mindre filmisk utan att för den delen tappa magi och syfte. Att det dessutom är Pulsa som gör det skrapar ett litet vackert hål i fjärde väggen. Han har tidigare gjort saker för egna filmer och härmat filmer han sett. Är det så att han vet att Erik kommer att återberätta den här händelsen? Hjälper han Erik med tempot i historien? Är Pulsa med i filmen om sig själv? Hör Pulsa berätta rösten och vet när det är okej att fortsätta äta? Pulsa beter sig misstänkt genom berättelsen. Han matar Sussi med droger. Han stjäl, han bränner hemma. Han innehar handeldvapen. Allt som en logisk följd av den tillvaro han lever i. Lika delar verklighet och misär som fantasi och romantik. Allt eftersom filmen fortgår och berättelsen utvecklas agerar Pulsa mer och mer suspekt. Det som vid en första anblick ser ut som bortförklarande skämt är det ihop med Sussi? Jävlar, tvätten. Är vid en närmare betraktelse lögner som döljer sanningen om Sussis tillstånd. Vet du vem som dödade Sussi? Ja, inte jag. Ingen annan heller förresten. Och ingen detalj är oviktig i den här berättelsen. Filmkameran som används till synes vårdslöst av Pulsa för att spela in en film om sig själv blir del av berättelsens uppklarande och en av de absolut viktigaste pusselbitarna för polisen. These are only notes about freedom. I wish you had the time to read them. Speaking about freedom, what's that like? När vi möter Davidsson förstår vi att han inte trivs med sitt arbete. Han introduceras som tvångskommenderad från Stockholm. Det kan läsas som en olycklig situation för någon som vant sig vid en stor stad. Bruksorter har inte samma utbud och spelplanen ser annorlunda ut. Davidsson, exceptionellt porträtterad av Kjell Bergqvist, har tagit sin ensamhet till sin spets. I sin vardag, där tristessen tar upp den mesta av energin, har Davidsson slutat bry sig om att utreda enkla brott. Det har till och med gått så långt att han ägnar sig åt egna brott. Han tar emot mutor och blundar för uppenbar öppen kriminell verksamhet. Som Sandra ställer frågan. Om man kan köpas för en skitfilm och en gott och blandat så kan man ju köpas för större grejer. Davidsson personifierar korrupthet och småsinthet. Om han personligen kan tjäna på något så ser han till att göra det. Om han kan undvika att arbeta så gör han det också. Och kan jag bara ta en stund här att berömma Malmros för sin förmåga att klippa. I en av Davidssons introduktioner får vi reda på några av alla de brott som begås på orten. Under 10 sekunder får vi 3 brott presenterade genom klipp. Här, titta här. Inbrott, medicinförrådet, servicehuset. Naken man, springer naken på konsum. Älgjakt i... Du ser. Och inte bara berättade och uppvisade av klippen. De driver även berättartekniskt skämten Davidsson lägger upp genom att nyttja sådant som är unikt för film. Klippen skapar humor med visuella grepp som inte vore möjligt i ett annat medium. Tänk på vad som händer i den sista polisanmälan. Davidsson säger endast att det pågår älgjakt i... Utzoomningen av kameran fullföljer meningen och berättar både snabbare och med starkare intryck än om Davidsson fått fullfölja meningen. Det är inte att det sker som är det roliga. Det är hur det presenteras som skapar humorn. 2 ord och 1 klipp är allt Ulf Malmros behöver för att på 2,5 sekund åstadkomma mer filmhumor än de flesta verkar kunna med en hel film. Kan man låna pengar av dig? Nej. Precis som allt annat i filmen förändras uppfattningen om Davidsson i takt med att hans karaktär avslöjas. Det som inledningsvis kunde tolkas som nervositet eller social inkompetens går över i att bli förskingring av information. Är hon det? Nej, det tror jag inte. Eller ja, det är klart att hon... Ja, det kan hon ju vara, men det tror inte jag. För att jag menar, har hon varit dålig då, eller? Nej. Han vet redan från början av filmen mycket väl vad som har hänt med Sussi. Det går så långt att han till slut uppträder hotfullt. Inte genom att vara hotfull, utan genom att filmen sätter Davidsson i situationer där det blir svårt att räkna ut hur han ska bete sig. Vi har redan fått reda på att han beslagtar mopeder för att ge bort i procent och att han uppenbarligen är i Gärds ficka. Vad betyder det då när vi ser honom dra vapen? Vad har han fått instruktioner om att göra? Vad har han redan gjort sig skyldig till? Som ensam polis och den enda som skulle lett utredningen om något skulle hänt är han lämplig att röja undan bevis, till och med personer. Och igen är det så tydligt att det finns mer att veta om Davidsson utifrån den enkla introduktionen tvångskommenderad stockholmare. Har han vad som krävs för att skapa och trolla bort lik? Vad gjorde han i Stockholm som tvingade honom ut i landet? Och är han beredd att gå längre den här gången? Som stående tema spelar han gång på gång ner allvaret i Sussis försvinnande. Det går så långt att han till slut försöker lägga skulden på henne själv. Du, nu ligger du lågt. Det finns till och med folk som mördar sig själva. All this stuff is making.
Sussis välmående nystas upp i takt med att Erik åter lär känna sin syster. De 3 år han har lämnat henne har satt djupare spår än han först vågar erkänna. Syrran han lämnade var ordentlig, hälsosam och omtänksam. Den syster som försvann för att åt sig på pizza, underkastade sig män för att få bekräftelse och knarkade. Men i vilken ordning det sker är lite oklart tack vare filmens omkastade kronologi. För oss som tittar sker den här scenen innan vi vet vad Sussi har för förhållande till Pulsa. Vi ser en scen med en ensam kvinna som inte har förmåga att lämna en plats som uppenbart gör henne olycklig. För Sussi däremot är den här scenen i badkaret kronologiskt efter att hon träffat Pulsa och börjat använda heroin. Det vi ser som ensamhet och uppgivenhet förändras 5 minuter senare när vi förstår att hon inte låtsades utan kanske hallucinerade i ett drogrus. Scenen får en helt annan innebörd. Hon har inte bara börjat bruka tunga droger. Hon har även hamnat i sällskap som uttryckligen sagt till henne att låtsas att jag är dum i huvudet. Lämna folk där i fred. Sorg, ensamhet, uppgivenhet. Känslan av att inte vara tillräcklig. Allt det här skulle vi kunna sett om vi bara tittade en gång till. Men den kopplingen måste vi göra själva. För när vi klipper tillbaka till badkaret är hon livlös. Höljd i dunkel och presenteras i ett montage med strypgrepp och en kista. Filmen har inte tid att gå tillbaka och förklara. Den ger oss nya bilder och nya konnotationer. Inom ramen för berättelsen förklaras bilderna med att det var Eriks dröm. Men via association har bilderna redan gett oss Sussis öde. Missbruk, våld, död. Allt Sussi gör hon för att hon söker bekräftelse. Det är anledningen till att hon bokstavligen ramlar och landar i Pulsas famn. Det är anledningen till att det är få gånger vi får se henne le. Och enda gången vi ser henne lycklig är när hon vunnit Miss Moto-tävlingen. Något som för övrigt sker innan hennes bror flyttat från henne. Allt som tidsmässigt kan placeras efter Eriks flytt är hennes försök att komma någon nära. Och på tal om det. Looking at the sun, nothing has been done. Time to write yourself a letter. Humor och skämt går i stort ut på att kullkasta förväntningar. Uppbyggnaden av ett skämt är etableringen av en scen eller tillvaro. Ett normaltillstånd i vilket karaktärer kan leva sig in. Rätt presenterade kan ett skarp kontrast driva fram skratt genom överraskning av det oväntade. Visuella skämt och filmiskt berättad humor använder bilder i okonventionell följd för att driva med situationer eller människor. En oväntad förklaring som visas i en panorering. Ett montage som förstärker händelser. Eller klipp som förflyttar tittaren på ett sätt som bryter mot normer. När en extern person eller situation är föremål för sådana här skämt kallar vi det satir. Humor med syfte att spela på någons anseende i hopp om att få ett skratt. Satir kräver att betraktaren har viss förförståelse för ämnet som behandlas. Jag som tittar bör kanske ha koll på en välkänd och älskad barn-tv-karaktär från 70-talet som på senare tid gjort comeback med helyllerock som behandlar familjevänliga teman som husdjur, ordvitsar och omöjliga arkitektoniska byggnationer för att skratta åt det här. I intervjuer har både Klasse Möllberg och produktionsbolaget berättat att låtar från bandet Electric Banana Band skulle vara med i filmen. När det kom fram hur de hade använt sig av Bananes likhet blev paret Klasse och Lasse upprörda och gick till advokat för att försöka stoppa filmen. De upplevde inte alls att scenen i fråga var en hyllning till karaktären. För det är klart, jag hade också blivit ledsen om jag skapat en karaktär och känt någon på tv så att jag kunnat göra en karriär av att hoppa studsmatta iförd pälsdräkt för att 35 år senare se någon iklädd samma kläder sätta på en person på motorhuven på en Volvo i syfte att få billigt skratt. Men det är att göra filmen orättvisa. Det är inte alls vad som händer i scenen och det är inte alls meningen att få billiga skratt. Risken med humor är att folk tror att den inte menar allvar. Ett citat som inte går att hitta någonstans, men som går att härleda till Harry Shine, som vid något tillfälle ska ha sagt: risken med att vara rolig är att folk tror att man skämtar. Innebörden är densamma, även om jag vänt på orden. Bara för att vi bjuds in att skratta åt något ska vi inte bortse från allvaret i det. Eller helt förkasta det som plumpt eller oviktigt. Humor är nämligen bara ett sätt att driva en berättelse framåt. Intrig och handling är inte samma sak. En fin förklaring kommer från Frustrated Jacob som säger: To put it simply, plot is two people shooting at each other. Story is why they're shooting at each other. If plot is what, where, when and how, then story is who and why. The relationship between story and plot can make or break a narrative. If your film or game or book or whatever doesn't have some kind of central story holding it together, adding meaning to the proceedings, then it's just a bunch of people doing things. In a linear progression to the conclusion. Den här scenen söker inte billiga skratt på Bananers bekostnad. Den förstärker bilden av en mentalt instabil person som söker bekräftelse där helst hon kan få den. Med förlusten av en familjemedlem börjar Sussis mentala fall som slutar i hennes död.
Idoldyrkan av publika personer kan förvrida människors världsbilder och förskjuta prioriteringar som inte fanns förut. Filmen gör detta invecklade psykologiska beteende tydligt senare i filmen när pappa Dee får bensinstopp, vilket leder till ett stående inslag om att Mickey 13 blivit besatt av reggae-stjärnans musik. Susies idoldyrkan ter sig likadan, med skillnaden att hon lyckas komma så fysiskt nära sin idol det bara går. Drogmissbruk och snabbmat kan omöjligt fylla det hål som mänsklig närhet lämnat efter sig. Alltså, det här är inte ett skämt som spelar på bananers kändisskap. Det är ett hjärteskärande klipp som hjälper mig som tittare att förstå Susies väg ner i fördärvet. Hon är beredd att göra vad som helst för att känna en koppling till andra människor igen. Sova över hos Pulsa, ta droger, sätta på bananer. Risken med humor är att folk tror att den inte menar allvar. Och för att ytterligare belysa orimligheten i Lasse Åbergs reaktion har han använt sig av exakt samma Harry Shine-citat för att inleda en av sina egna filmer 2 år tidigare. Det fanns fler som motsatt sig scener i Smala Sussi. Inte av personliga skäl utan av omtanke för dem som skulle se filmen. Smala Sussi avbildar en del våldsamheter och annat innehåll som kan tyckas olämpligt för minderåriga. Graden fantasi är liten i den här berättelsen och samtliga karaktärers handlingar har konsekvenser som nära efterliknar verkligheten. Inför biopremiären 2003 hade Statens biografbyrå tilldelat Smala Sussi en åldersgräns på 15 år. Anledningen var enligt protokollet. Filmen har vissa inslag av komedi, men den med myckenhet närgångna vapenhot, dränkningen av en ung kvinna och nedskjutningar av inblandade personer är realistiskt skildrade och kan verka starkt skrämmande. Detta medför sammantaget att filmen bedöms medföra risk för psykisk skada för barn under 15 år. Här skulle jag vilja kommendera svensk filmcensur och den censor som ledde arbetet, Gunnel Arbeck. En lärarutbildad journalist med både engelska, nordiska språk och litteraturhistoria i bagaget. Redan när hon tillsattes 1981 var Gunnel tydlig med sitt unika uppdrag. Sveriges tryck- och yttrandefrihet är grundlagsfäst och filmcensuren blir därför något av ett undantag till denna lag. I uppdraget ingår att stoppa filmer, eller delar av filmer, som anses förråande, skadligt upphetsande eller sådan som kan leda till brott. I sann 70-talsanda ställer hon sig själv positiv till skildrandet av sex, kroppar och sexualitet. Om Smala Sussi hade blivit åldersmärkt i något annat land hade de få nakna kroppar som ogenerat avbildas i filmen blivit satta högt upp på ajabaja-listan. Men inte för Gunnel. Naket för komisk eller rå effekt? Inget att kommentera. Dränkta unga kvinnor? Helst inte för minderåriga. I censurprotokollet finns faktiskt inte ett enda omnämnande av de gånger filmen bjuder på naket. Det finns både stjärtar och snoppar minsann. Sammantaget var däremot bedömningen kanske inte helt i linje med vad produktionsbolaget hade tänkt sig. De gjorde nämligen allt i sin makt för att utöka publiken och säkra sina intäkter. Och de gjorde det på det svenskaste sätt de kunde. De skrev en arg lapp. Med Harry Hultén som avsändare skickade de en överklagan en månad innan premiären och jämför filmen med Lara Croft, Daredevil och Matrix Reloaded. Riktiga kvalitetsfilmer som skvallrar om hur gammal den här filmen är. Ärendet skickades med all hast upp i kammarrätten som på bara 2 veckor behandlade ärendet och fann samma som biografbyrån redan hade fastställt. Om barn under 15 år tittar på strypmord i närbild löper de risk att ta psykisk skada. Risken blev för evigt stämplad 15 år. Den här kategoriseringen kan ha bidragit till det låga besökarantalet på bio. För Smala Sussi, hur mycket jag än må tycka om den, gick tydligen inte hem hos biopubliken. Om vi bara tar tittarsiffror som en variabel skulle alltså Miffo vara dubbelt så bra som Smala Sussi. Det har jag svårt att tro. Inget existerar i ett vakuum. En film är bara innovativ i förhållande till andra verk. Det betyder att jämförelse inte behöver vara av ondo eller för att förminska andra filmer. Det är ett sätt att lära sig hur filmberättande fungerar och vad som ligger till grund för ett gediget hantverk. När jag påstår att Smala Sussi är den enda ordentliga svenska filmen menar jag med varje ord att den är ordentlig för att den är genomarbetad från manus till klipp, svensk för att den använder sig av det svenska språket och svenska miljöer på ett sätt som gör den unik för landet den utspelar sig i, och film för att den har en verkshöjd som få andra svenska filmer klarar av att leverera. Låt mig ge några exempel genom att jämföra Smala Sussi med andra samtida filmverk. Nyss nämnda film Miffo. Den gör tydligt bekymret med dialog, handling och cinematografi som inte synkroniserar. I den här scenen ska Carola ta med sig Tobias till en restaurang för att äta.
Syftet med de båda scenerna är att karaktärerna ska lära känna varandra för att kunna falla för varandra. Bokstavligen. Det enda som knyter ihop dem är när Carola säger: ska vi käka? Det finns ingen handling som gör platsen de besöker unik. Det finns liksom ingen tyngd i scenerna. Eller deras koppling till varandra. Där Malmros och Nutemäki formar ett organiskt flöde där publiken sveps med av intressanta karaktärer som utvecklar förhållanden och motivationer i handling, verkar paret Lagerlöf ta ifrån tårna med en oinspirerad dussinreplik. Ska vi käka? Så här ser Eriks besök på pizzerian ut. Jag såg med stor sorg att de hade tagit bort min pizza då. Eriks extra allt hette den. Och så här ser Tobias besök ut. Vadå, tror du på Gud? Eller? Ja, det gör jag. Men alltså, hur då? Hur då? Det här är inte specifikt för Malin och Daniel Lagerlöf, utan något jag uppfattar som alldeles för vanligt i svensk film överlag. En tendens att förlita sig på repliker för att förmedla sådant som är mer avancerat att berätta på annat sätt. Denna ovilja för att arbeta med manuset så länge det behövs till förmån för att publicera rätt antal filmer per år kan resultera i att inspelningen blir bristfällig. De luckor som finns i manus behöver räddas upp med dålig dubbning. Har du hustrun? Alice? Okej. Eller bara klippa mellan scener utan någon som helst övergångar eller förklaringar till hur tidigare konflikter löst sig. Den här scenen ur Så som i himmelen, 1,4 miljoner biobesök, presenterar en invecklad och infekterad gruppdynamik som löser sig helt utanför bild. Alltså, jag menar... Hörni! Tora bara stampa! Var är korkskruven? Där går du ut och hämtas in. Nu är det fest! Och det är klart att det är helt okej att bygga upp berättelser på olika sätt. Jag motsätter mig absolut inte att personer tar sig an berättande på det sätt de känner passar. Jag föredrar om alla inblandade använder sig till fullo av det mediet de väljer att berätta med. En film är visuellt berättande. Visuella berättelser slår hårdast om de visar istället för att förklara. Svensk film, och i synnerhet svenska manus, uppfattar jag vill berätta genom att säga istället för att visa. Ja, det var på din fars begravning. Vi var ju bekanta sedan skoltiden. Exposition före karaktär och motivation. Spridda scener som fogas samman genom innehållsmässigt fattiga repliker. Som kanske inte ens planerats från början. Okej. Smala Sussi är kanske den enda ordentliga svenska filmen. Och med det menar jag ett verk som använder sig av sitt mediumstyrkor och lyckas balansera handling och intriger med de berättargrepp som är unika för film samtidigt som den lutar sig mot svenska språket och en småstadsgestaltning som känns unik för landet. Micke 13 är inte på något sätt misstänkt för mordet på Smala Sussi. Han spenderar majoriteten av filmen fastnitad i ett golv som följd av sin egen inkompetens. Han fick inte titeln Värmlands sämsta småtjuv för intet. Att rada upp misstänkta är bara mitt svepskäl för att med någon slags struktur kunna prata om en av mina absoluta favoritfilmer och visa olika berättargrepp. En struktur jag redan gått ifrån, så... vad fan? Med utgångspunkt i Micke 13 kan vi konstatera följande. Han kan vid något tillfälle ha varit huvudperson i berättelsen. Som tidigare nämnt heter flera av manusets arbetskopier något med 13. 13 är såklart ett otursnummer för oss som lever i en historiskt kristen västvärld. Kanske har det mer med Micke 13s fascination för gängmentalitet och droger att göra. 13 dyker nämligen upp bland tuffa kriminella gäng i USA som antingen har en anknytning till mexikanska maffian eller digga marijuana. En drog Micke 13 själv verkar gilla. Det kan vara så att det handlar om en vit man i någon slags medelklassområde som försöker kanalisera sin inre sydstatsgangster. Du vet. Förutom att sitta fastspikad i golvet bidrar Micke 13 med en interaktion jag inte insett betydelsen av förrän jag började sammanställa den här videon. Han pratar i telefon. Telefoner är ett kommunikationsmedel som används i film när personer är på olika platser. Det Smala Sussi lyckas med är att inkludera telefonen som ett berättargrepp som faktiskt har en avgörande betydelse för handlingen. Jag uppfattar ofta telefonscener som scener där karaktärer befinner sig på olika platser utan egentlig anledning. Det jag menar med det är att personer som pratar med varandra på avstånd inte har en anledning att vara ifrån varandra utifrån handlingen sett. Det kan vara intrigrelaterade avstånd som gör att personerna för tillfället inte är på samma plats. Sällan har det långtgående inverkan på berättelsen som helhet. Några exempel kanske gör det tydligt. I filmen Straffarna pratar alla våldsbejakare med varandra genom osynliga hörsnäckor, endast för att tillgodose expositionsbehovet. Det finns ingen anledning för dem att vara isär. Det är till och med så att tematiskt börjar de samarbeta och förstå varandra.
De närmar sig varandra i handlingen och intrigen placerar dem på olika fysiska platser. Två delar av berättelsen som jobbar mot varandra. Telefonsamtal mellan poliser som utreder saker är ett vanligt sätt att berätta för publiken vad som händer i berättelsen utan att behöva filma dyra scener där folk interagerar med varandra. Det brukar kännas som en budgetfråga och inte ett behov utifrån var handlingen behöver placera karaktärerna. Goda exempel på när telefonen faktiskt har en betydelse för handlingen. När karaktärer som talar med varandra för handlingen skulle inte få se varandra. När handlingen kräver missförstånd och tekniken strular. När ovälkomna ljud i spända situationer sätter karaktärer i fara. Mickey 13 har information som för handlingens skull inte får komma till ytan än. Hans samvete gör honom till någon som skulle avslöja för mycket för Erik. Och eftersom ingen av hans kumpaner vet att han kommer skvallra finns det för handlingens skull ingen anledning för dem att röja honom ur vägen. Istället är det hans egen klantighet som sätter honom ur spel utan att helt gömma honom från berättelsen. Han ringer till olika nummer och landar av någon anledning alltid hos Bölsa som inte har hjärnkapacitet nog att förstå att det är Mickey 13 som ringer. Kan du tyska? Karaktärsbyggandet blir ett stående skämt som ger en röd tråd i berättelsen tills det passar att lyfta tillbaka Mickey 13 med sina avslöjanden. Gudrun drömmer om att få komma bort från den trångbodda småorten. Redan i hennes introduktion får vi hennes motiv klargjorda för oss. Hon agerar husa åt sin man. Hon är frustrerad in i märgen och ventilerar hos brukarna när de inte hör. Hon är plikttrogen och har alltid gjort vad som förväntas av henne. Nu vill hon bara bort från det här gigget. Gudrun gör sig själv till Susis antagonist stunden hon hittar pengarna som hon genast försöker behålla för sig själv. Pengar kan i andra filmer fungera som en MacGuffin. En intrigrelaterad tingest som alla karaktärer söker utan anledning utöver att skapa konflikt. Men som allt annat i den här filmen används de som ett integrerat berättargrepp för att driva handlingen framåt. Pengarna betyder olika saker för olika personer. För Susie betyder de frihet från förtryck och drogberoende och en biljett tillbaka till familjen. För Tore Tumör är de personlig vila och trygghet för hans barn. För Gärd är det medel att behålla makten i hennes hemmasnickrade imperium. Och för Gudrun är det biljetten ut ur den gråslaskiga vardagen. Hennes agerande gör tydligt att hon gått igenom det här scenariot flera gånger i sitt huvud. Om hon bara hade haft pengar skulle hon kunna göra vad hon drömde om. Det här är hennes frihet och den ska ingen ta från henne. I filmens sista akt lägger Gudrun fram sin plan för Susie. I arbetet för hon sig annorlunda. Hennes bitterhet är någon annanstans och hon berättar för Susie om en låt hon hört på radion. Och i stundens allvar kliver Gudrun upp på en fiktiv scen och suddar ut gränsen som är fjärde väggen. Ungefär som Pulsa gjort tidigare. Den här ljussättningen är ett berättarknep som ska förstärka känslorna hos mig som tittar. Återigen lyser Ulf Malmros hantverksskicklighet igenom och vi får ett visuellt skämt när lamporna inte bara lyser upp Gudrun utan även sköljer över Sussis panna. Tankarna rusar iväg. Finns lamporna i rummet? Vem dimmade lysrören? Vem tjuvlyssnar? Och om du glömt av allt det här om humor och att mena allvar så verkar belysning såklart på fler plan än det uppenbara. Orden i texten skulle lika gärna kunna handla om Susie. Hon är också en liten flicka som inte sett världen. Utan Gudruns vetskap har hon också bestämt sig för att dra så fort hon får tag på pengarna. Det röda skenet lyser över båda kvinnorna som äntligen ska ta sig ur sin destruktiva vardag. De är reflektioner av varandra. Deras behov är inte exakt samma, men mediet för att uppnå det de behöver är pengar. Samma pengar. Och ingen kan samsas med den andra. Detta innebär att Gudrun får panik när pengarna är borta och en överdrivet tydlig ledtråd leder henne till Susis lägenhet. Den som hon lurade har stulit från henne. Alla drömmar om att få leva som människa igen är som bortblåsta. Att Gudrun dessutom speglar sig i Susis ungdom och tankar om vad som kunde varit gör henne så rasande att hon gör det absolut värsta en människa kan göra mot en annan människa. Ja, det. Och så stryper hon Susie till döds. I förhör med polisen erkänner hon allt och det ser onekligen ut som att hon är den skyldige. Men i en berättelse som är så tajt sammanvävd finns det för mig inga enkla svar. Och jag vill presentera en sista misstänkt. Men först... Lightning Round!
Det här är ett antal saker jag inte kunde klämma in under de andra rubrikerna, men som är så fascinerande att jag inte kan släppa dem. När Erik hittar ett vapen på Pölsas köksbord får han bortförklaringen att det kommer från Tore Tumör. Det stämmer eftersom Tore kronologiskt var den som senast höll i vapnet och använde sig av det. Filmens diegetiska låtar är gjorda enkom för filmen. Den här låten är skriven av Tuva Novotny och David Schuttrick. Den här sjungs av Anders Möller, känd från Black Ingvars. Och den här låten är från ett band som gjorde reunion bara för att Ulf Malmros bad om det. Gunnar kan inte hantera potatis. Det visar hur ovan han är vid köket och vi förstår därför logiken i att gömma pengar där han aldrig skulle leta. Skämt som driver handling. Davidssons fru är bara med i en enda scen, men det är hennes drifter som gör att de flesta skurkarna får vad de förtjänar i filmets slutscen. Det här hålet i Micke Trettons vänstra kind är från ett klipp som försvann i redigeringen. Den här dansen övades in i fikarummet på initiativ av Lotta Teile och Anders Blomberg som spelar Tore Tumör dansade in i en spegel så intensivt att han fick kraftigt blödande skärsår. Det här och det här är Olle Wirenhed, regiassistent. Jag köpte det här typsnittet för 200 spänn enbart för att kunna återskapa loggan som jag ville. Eftersom filmen spelades in huvudsakligen i oktober har besättningen inför den här scenen fått spå bort all snö. Det är enligt skådespelarnas egen utsago svinkallt. Eriks och Sandras gemensamma barn heter Susie. Susie tar avsked från sitt gäng genom orden vi ser som i bok, vilket stämmer eftersom det är det sista hon säger till dem medan hon är vid liv och nästa gång de möts gör de det i boken om henne. Erik, huvudpersonen ur vilkens ögon vi tar del av filmens alla mysterier, är den sista misstänkta. Detta genom att vara den sten som sätter i rullning samtliga händelser i filmen. Han lämnar sin syster och bästa vän i sticket genom att flytta från staden utan att titta tillbaka en enda gång. Hans målmedvetenhet och beslutsamhet gör att andra hamnar i fördärvet och hans egoism gör honom blind för effekterna på sin egen omgivning. Han är Pölsas enda förnuftiga stöd och det rycker han undan fullt medveten om konsekvenserna. Nästan hela filmen är berättad ur Eriks perspektiv i efterhand. Den första scenen efter förtexterna är förhöret i vilken Erik återberättar händelseförloppet som han uppfattat det. Med lite hjälp från en berättare i berättelsen och några omöjligt allseende instick är det i takt med Eriks växande förståelse som vi tar del av helheten. Det är en berättare som gestaltas med fingertoppskänsla av Jonas Rimeika. Genom förhöret han sitter i förändras hans inställning till vad han upplevt det senaste dygnet. Eriks tidigare ointresse för sin familj och vänner gör att han inte pratat med sin syster på minst ett år och att hon inte vågat prata med honom. Det som inledningsvis är oro för sin systers välbefinnande utvecklas under filmens gång till sorg, ilska och saknad. När Susis mördare avslöjas både första och andra gången kräks han. Han kommer till insikt med att hans nonchalans har haft en oåterkallelig inverkan. Det är mitt fel alltihopa ju. Nervositeten, skulden, allt bubblar upp till ytan och ut genom matstrupen. Den sista gången förlikar han sig både med sin egen inblandning och att han egentligen aldrig kunnat göra något för att förhindra det som hände. Han får höra att det är hans fel. Och Susie, när det varit min syrra hade inte hon dött. Han vet att det är hans fel. Och han förstår samtidigt att det inte förändrar någonting. I slutet av förhöret kommer historiens början i fatt inledningen och vi står tillsammans med Erik nu inför den ovissa framtiden. Eriks hållning genom förhöret blir nu klar för oss som betraktat honom. Hela tiden har han vetat att Susie är död. Han lämnade sin syster. Han hade alla möjligheter att hålla kontakten. 3 år utan kontakt, vad spelar det för roll om hon lever nu eller varit död länge? Eriks beteende var vad som dödade Susie. Nu måste han sörja henne. Det har tagit honom sista timmen att inse det. Han blir hotad till livet och rycker bara på axlarna. Då dödar jag dig. Blicken i golvet och accepterar det. Ja. I jämförelse med samma hot i början av förhöret reagerar Erik nästan inte alls. Han har sökt sig hem och blivit hemsökt av sitt självcentrerade beteende genom sin systers ande. För även om det var många som hade del i Susis bortgång är det helt och hållet på hans samvete att han lämnade henne. Endast 5 minuter in i berättelsen får vi reda på slutet och hur det blev som det blev. Jag kommer dö om du flyttar! Det var inte hans hand som slöt sig runt Susis strupe eller hans fingrar på avtryckaren. Men han har gjort sig lika skyldig som om det vore så. Jävla svin. Susie är död och det finns inget att göra åt det längre. Nu handlar det om att gå vidare. För 17 år sedan släppte Smala Susie. Då var jag 17 år. Jag har levt halva mitt liv med Smala Susie. Den har fått mig att förstå hur genregrepp kan driva handlingar. Att skämt inte behöver vara isolerade händelser fristående berättelsen i övrigt.
Samma kan jag nu säga om explosioner, chock, obehag, musik, klipp, namn, drama, skottlossning, repliker, blickar. Smala Sussi påbörjade min resa mot att uppskatta film ordentligt. Att inte bara titta på film utan verkligen se den. Förstå vad alla bildrutor förmedlar. Jag har fått en uppskattning för konstformen film som absolut inte fanns innan. Med uppskattningen kommer såklart en kritisk blick som är svår att stänga av. Samhällsstrukturer som förstärks i film är inte alltid det bästa. Smala Sussi är inte på något sätt en perfekt film. Den är, precis som alla andra verk någonsin, ett barn av sin tid. Jag har haft turen att vara ett barn av samma tid. Men till skillnad från Smala Sussi fick jag möjligheten att växa upp och lära mig. Det kanske inte är så viktigt att veta vem som dödade Sussi. Det viktiga är att vi kan ta med oss något från filmer vi ser och personer vi möter och uppskatta dem i stunden. Okej, okay, wow. Det här har jag tänkt göra jättelänge. Jag har sett den här filmen minst en gång om året och säkert 20 gånger bara i år. Det kan ha varit dumt att göra det här som min första videouppsats. Det kan också ha varit smart. Vi får se om jag orkar göra en till någon annan gång. Jag hörde att Bert skulle släppas på bio igen i höst. Jag kanske skulle titta på den sista oskulden medan jag väntar på den tågolyckan.